Jag har fått fråga nu från eleven att omkretsen på en halv cirkel är lika stor som omkretsen på en hel cirkel. Så då ska jag gå igenom det nu och visa. Så för att räkna ut omkretsen på en halv cirkel, då tar vi först. Här har vi på denna cirkel som var här, då har vi diametern 20. Och för att ta reda på omkretsen så tar vi pi som vi vet är 3,14. Så då skriver jag det här. Omkretsen är lika med 3,14 gånger diametern. Och den har vi här. Och det vi tar reda på nu först, det är hela omkretsen. Så då tar vi 3,14 gånger diametern som är 20. 20. Och det, 3,14 gånger 20 är lika med 62,8. Då är det 62. Och för att sedan räkna ut, nu har vi räknat ut hela omkretsen på en hel cirkel. Men om vi ska räkna ut omkretsen på halva den här cirkeln, då tar vi resultatet som vi fick nu, 62,8. Och delar det på 2 eftersom det är en halva här och en halva där. Och om vi delar det på 2 så får vi 31,4 centimeter. Och, men då har vi bara fått reda på själva ytan här. Men om vi ska ta reda på själva hela, då tar vi 31,4. Och sen tar vi det och plussar med diametern som är 20. Och 31,4 plus 20 är såklart 51,4 centimeter. Så här har vi gått igenom då att först har vi 3,14 gånger 20 som är 62,8. Sedan så tar vi 62,8 som vi fick resultatet där, delar på 2 eftersom det är två sidor vi ska ta reda på omkretsen på halva cirkeln och det är 31,4 centimeter. Och sedan 31,4 plus 20 som är radien, eller som är diametern här. Och då tar vi och lägger ihop det och då får vi 51,4 centimeter. Alltså är omkretsen på den här halva cirkeln 51,4 centimeter. Och sedan om vi ska ta, omkretsen, det var ju skillnaden som om vi tar ett till exempel här bara på och räknar ut omkretsen på hela den här. Då har vi ju, den där processen som vi gjorde förra gången. Men då avslutar vi tidigare bara. Då har vi 3,14. Som är pi, 3,14. Och sen gångrar vi det med diametern som vi också är 20. Och då får vi resultatet 62,8 centimeter. Så då kan jag dra slutsatsen att som du eleven frågade mig att om det är samma omkrets på helcirkeln och halvcirkeln så säger jag nej för att här räknar vi ut på halva, så måste du dela resultatet, vad vi får ut på helcirkeln för att få reda på hur mycket halva omkretsen är på den halva cirkeln. Så, ja. Så räknar vi ut omkretsen på en hel och halv cirkel. Tack för mig.